Yep. 19 tums Paiste 2002 Big Beat. Fantastiskt rolig serie. Det är inte en crash, det är inte en ride, det är en Big Beat. Använd den som du vill. I det här klippet kommer vi använda den som en crash. Låter så här. Så låter den, en 19-tums Paiste 2002 Big Beat. Den finns på slagverkskompaniet.se. Gillar ni den så kan ni kolla in den där. Tack!